Jag tror att det är bra att vi människor har ett intresse att gå och tänka på och planera för. Jag har alltid varit intresserad av akvarier. Många tycker att akvarier är något vackert och rofyllt. Men min familj tyckte att mina akvarier tog lite för mycket plats. Så är jag ju tyvärr bättre på att tänka ut konstruktionerna än på underhållet. Så jag gick över till terrarier. Men egentligen var jag de mest intresserade av växterna i de här miljöerna. Så jag har insett att det är ett vivarium jag ska ha. Jag bygger en liten regnskog i miniformat. Orkidéer som växer helt naturligt i stammarnas håligheter. Hur ska jag leda ett vattenfall nerifrån och upp? Det är sånt jag går och tänker på. Och jag har seriekopplade krukor i familjens pysselbod. Där allas intressen får plats.